شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመጽንዕኩም شالوم جز فشاملين جز فريد برمير لوم دمان از معلت زخون هيوت قال حيزنالكم منسينا لنا ويتهاري كوميت من داغنس اوتيلي إذا نقول بود محلال في برنامجنا نزبلت معلت زبلت قال بليو وداري برنامج البست أودت في دم بست داغن لوم نكافلو قال مستيراوي هيوت بمستيراوي قايو زنبر وداغنس اود det hemliga livet levs med det hemliga ord ريخم مستيراو أنقان مستيراو هيوتن انتاي مالتي Så vad betyder det hemliga livet och det hemliga ord? ክርስቲያናት ኮይናሉ ዘለና ህይወት ክርስቶስ አባና ዝብል እዚ ነገር እዚ ለእምሮ ወይ ድማ ነቶም ቅድሜና ዝነበሩ ወለዶ በስጋን ዝሐስብ ሰብ ምስጢር ይዝህወት እዚ Så det här livet vi lever nu, det har Kristus i oss för vårt sinne och även för de som levde tidigare och som väntade på det här hoppet, det är hemligt för dem. ንስጋው ፍልጠት ምስጢር För det kötsliga kroppen, det är hemligt. natural ዝኾነ ፍልጠት በጣም ምስጢር För det naturliga tankesätt är hemligt. ማለት ዩኒቨርሲቲ ኸይድካ አቲኻ ገለ ነዚ ፍልጠት ዝኸተምጾ ይትኸልኻ Att du går universitet och studerar och pluggar, du kan inte hämta den här visheten. ነዚ ህይወት እዚ ክትርዶ ይትኸልኻ Man kommer inte kunna förstå den här hemligheten. ስለዚ እዚ ህይወት እዚ ንዕኡ ድማ ኣብ ማዓልታዊ ህይወትና ክንነግሮ መታን ክንክእል ንዕኡ ዘንብር ምስጢራዊ ቋንቋ ተዋሂቡና Men för att kunna leva det här hemliga livet i våra vardagliga liv har vi fått det hemliga ordet som gör att vi kan leva det också. መጽሐፍ ቅዱስ ስለዚ ህይወት ክዛረብ ከሎ ቆሎሴ ምዕራፍ 1:27 När vi läser i Kolosserbrevet kapitel 1 vers 27 ሀብቱ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ ኣሕዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጦም ንዝደለዮም ንሱውን ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ እዩ ይልና ኣሎ Det står Gud ville visa dem vilken rika härlighet denna hemlighet är bland hedningarna, Kristus i er, härlighetens hopp. ሪኹም ክርስቶስ ኣባናሲ ተስፋ ክብሪ እዩ Så Kristus i oss är härlighetens hopp. እዚ ምስጢር ኢኻ እዩ Och han berättar att det här är hemlighet. ስለዚ ነዚ ምስጢራዊ ዝኾነ ህይወት በእንተኻ ዘይርአ ናይ ውሽጢ ህይወት ንዕኡ ኣብ ማዓልታዊ ህይወትና መታን ብግቡእ ክንነግሮ በቋንቋታት ምጽላይ ድበሃል ንእምሮ ምስጢር ዝኾነ ቋንቋ ኣብ መንፈስ ቅዱስ ተዋሂብና Så det här hemliga livet som man inte kan se med det fysiska som vi bär inom oss, så har vi fått ett sätt att kunna leva det också. Det har vi fått det tungotal, det ord som vi kan be med. ቀዳማይ ቆሮንቶስ 14 ተቕስልተ I första Korinthierbrevet kapitel 14 vers 2 እቲ በቋንቋታት ዝዛረብ ምስጢራት ብመንፈስ ይዛረብ ኣሎ ሓደ እኳ ኣየስተውዕሎን እሞ ንኣምላኽ እምበር ንሰብ ኣይኮነን ዝዛረብ ዘሎ Det står den som talar tungomål talar inte till människor utan till Gud, för ingen förstår honom. Han talar hemligheter i sin ande. ሪኹም በቋንቋታት ክንጽልቕ ከለና ስለ መጻኢና ክንንበይና ንጀምር För när vi börjar tala i tungotal, vi börjar profitera över vår framtid. እቲ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ህይወት ስመታን ብምልኣት ክግለጽ ኣብ ህይወትና ንዕኡ ክገልጽ ዝኽእል ዓይነት ቃላት ኢኻ ብኣፍና ክወፅእ ጅምር Och eftersom vi vill att det hemliga livet vi bär inom oss ska bara manifestera sig, vi använder ord som hjälper till att det börjar visa sig ut. ምክንያቱ በቋንቋታት ክንጽልቕ ከለና በእምሮና ደይኮነ በመንፈስ ኢና ንጸልይ För när vi ber i tungomål, det är inte med vår tankeförståelse vi ber, det är genom vår ande vi ber. እዚ ማለት መንፈስ ቅዱስ ንመንፈስና ብዝሃበው ጊፍት ተጠቂምና ኢና ንጸልይ Så med det här sagt, det är den heliga ande kommer i kontakt med vår ande och ger gåva så att vi kan be det här gåvan. እዚ ክርስቶስ ኣባና ንብሎ ዘለና ህይወት ድማ ናይ መንፈስ ህይወት እዩ Och det här Kristus som vi ser finns inom oss, det är genom det andliga livet. ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ህይወት እዩ Det är ett liv som kommer från Gud. ስለዚ በቲ ካብ ኣምላኽ ዝኾነ መንፈስ ብኡ ትጽልይ እንተደኣ ኾንካ ኢኻ ነቲ ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ህይወት ኣብ ላይፍካ ክትሪኦ ትኽእል Så med det anden vi har fått från Gud, när vi ber i det livet, vi börjar leva det liv vi har fått från Gud. ጋስዋይ በቋንቋታት ብትጸለናዮ መጠን ኣእምሮና ከይተረፈ ነቲ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናይ ክርስቶስ ህይወት ምስትውዓል ክረክብ ጅምር Så med det mått vi börjar be i tungomål och vi börjar leva i det, då börjar vårt sinne börja förstå med det andliga livet. ሪኹም ዳስዋይና ኣብዚሕና በቋንቋታት ክንጸልይ ዘለና Och det är därför vi behöver be väldigt mycket i tungomål. ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ Det är väldigt viktigt. ምክንያቱ ደሞር በቋንቋታት ብትጸለናዮ መጠን ደሞር ንክርስቶስ ክንርድኦ ንጅምር Med det mått vi ber i tungomål mer och mer, det mått vi börjar förstå Kristus mer och mer. ንክርስቶስ ብዝተረዳእናዮ መጠን ድማ ክርስቶስ ከዓ ክንነግሮ ንጅምር Och med det mått vi börjar förstå vem Kristus är, och det är med det mått vi börjar leva ut honom också. ስለዚ ካብ ኣእምሮ ዝሓለፈ ህይወት ኣብ ውሽጥና ኣሎ Så vi har ett liv som går ut över vår förståelse. ካብ ኣእምሮ ዝሓለፈ ቋንቋ ከዓ ውሽጥና ኣሎ Och vi har inom oss ett språk som är utöver vårt sinne.
نتوانقع بمتقام نتهيوت نقلصه. Så när vi använder det tungomål, låt oss manifestera det livet också. Special time نبقانقع متسلاي فليو. Så ge ett speciell tid där ni ber i tungomål. سخن بلوتاتن كفار. Ni är värdefulla och segrare.